Jag får ta en sekvens till. Det är någonting. Jag tror inte att det är en bråk heller. Det kan vara ingen falk. Den har så kort huvud så jag börjar tro att det är en uggla. Ja, jag är ingen ornitolog. Den vägrar att lämna här. Ta reda på vad det där är för något. Tjattra gör den i alla fall. Den är inte... Den är inte glad på mig. Ja, jag ska lämna den i fred. Hej, hej.